Ja, Matfors förlorade den viktiga matchen kring nedflyttningsstrecket, eller rättare sagt kvalsträcket, mot Alnö med 1-3. Andreas Jonsson, tränare i Brukets Blå. Vad säger du så här kort efter matchen? Besviken, förbannad och ledsen. Är det inställning och insats, eller? Att vi inte får att fungera. Jag tror väl någonstans innerst inne så tror jag inte att de 11 som startar inte gör det de kan. Men det är spretigt och det är osynkat och nej, det är inget bra. Det var lite ihåligt på mittfältet i första halvlek. De kom igenom väldigt enkelt. Ni fick ju lite broms på dem i andra där. Så du måste ha sagt någonting i paus. Nej, alltså vi ville ju ligga lägre idag än 4-5-1. Stänga Fribergs möjligheter och styra centralt. Och döda ytan bakom våran backlinje för Svelander att löpa in i. Sen blir det spretigt ändå. Så att, nej, jag vet inte. Jag tar på mig den här förlusten. Det är fel formation, fel spelare på plan uppenbarligen när vi inte kan prestera bättre. Tyvärr. Men jag tror någonstans. Alla gör så gott de kan, men det räcker inte. Vi får fundera ett varv till hur vi ska uppträda de sista fyra matcherna. Lite back to basic och börja med att vinna närkamper, dueller, täta till och satsa på kontringar. Lite som och ett ordersmärke tidigare. Nu kanske inte de spelarna för det spelet heller. Ni har ju tappat en hel del folk på vägen, har jag förstått. Stämmer bra. Nej, inte vet jag. Det finns nog... Det har nog aldrig funnits så många rattar att skruva på. Det är bara att hitta rätt. Jag vet inte. Vi får se. Det är inget som... Det låter lite, det låter lite oroväckande uppgiven, Andreas. Det brukar inte vara din stil. Nej, precis. Nej, det hade ju varit förbannat dömt om jag stod och var nöjd här. Men det, uppgiven skulle jag inte säga. Så då hade jag klivit av. Men man funderar väl, vad hade jag kunnat gjort annorlunda? Vad hade vi kunnat skruva på i spelet? Men, ja. Så det blir några timmar på kammaren nu och fundera igen, eller? Så är det varje vecka. Får se. Vi får se. Jag tror ändå... Vi har en tydlig plan hur vi vill uppträda mot Kramfors. Vi vet ju vad som väntar. Så. Bollen till Thelin, sen skickas så långt det bara går. Så att det är väl bara låsa Thelin. Ja, tyvärr lyckas vi bra med det spelet här på Tulevallen då. Ja, absolut. Jag sa inte att det var dåligt. Jag sa att det var lättlöst. Enahanda. Ja. Enahanda med det inskrivande. Nej, grattis Talna. Säkrat kontrakt. Det var väl ingen snack om saken idag. Ja, nu får vi hoppas att även Matfors säkrar nytt kontrakt, för vi vill ha kvar Brukets Blå i trean. Så är det. Mm, det vill jag då. Ja, då är vi två. Ja, det är gott, Andreas. Vi gör vad vi kan. Ja då, tack för idag. Tack.